Hej och välkomna till en ny föreläsning. Det är José Alarcón och det är spanska. Idag ska vi prata om att vara som kan översättas som ser eller estar. Som ni ser på skärmen, den är oregelbundet så det gäller att lära sig den utantill. Men eftersom att vara kan översättas som två olika verb, vi måste se i vilket fall kan vi översätta att vara som ser. Och som ni ser på listan, det är när vi pratar om nationalitet, bestående egenskaper, yrke och framför siffror. Vi börjar med nationalitet. Man kan säga till exempel soy español, soy chino, soy sueca, jag är spanjor, jag är från Kina, jag är svensk. Eller es español, es chino, es sueca. Han är spanjor, han är från Kina, hon är svensk. När det gäller bestående egenskaper, vi har till exempel Einstein som var mycket smart, soy muy listo. Eller elden som är alltid varm, det är därför att man säger el fuego es caliente. Eller miljonerna, man beskriver någonting man alltid är. Vi kommer till yrke nu. När man beskriver vad man jobbar med, då använder man verbet ser. Och då kan man säga soy actor, soy cantante, soy tenista och så vidare. Framför siffror använder man också verbet ser, som till exempel med klockan. Es la 1:15, klockan är 1:15. Eller son las 5:30, klockan är 5:30. Eller för att säga hur många ska komma och äta på restaurang. Verbet estar. Estar används framförallt för att prata om sjukdom eller känslor, grejer som är tillfälliga, för att prata om befintlighet, var saker befinner sig, var saker ligger, eller framför gerundium. Sjukdom och känslor, det är någonting som man använder verbet estar för att uttrycka. Till exempel estamos enamorados, vi är kära. Estoy contento, jag är glad. Estoy enfermo, jag är sjuk. Tillfällighet. La sopa está caliente, soppan är varm. Soppan är varm nu. Men om man inte äter upp den kommer att bli kall. Den är tillfälligt varm. Eller el libro está abierto. Boken är öppen. Befintlighet, var saker ligger, var saker befinner sig, använder man också verbet estar för att uttrycka. Los papeles están en la mesa. Papperna är på bordet. Eller España está en Europa. Spanien är i Europa. Framför gerundium brukar man också att använda verbet estar, och gerundium är den formen som slutar på ando eller endo. På spanska eller på engelska slutar på ing, som till exempel he is running, está corriendo, she is walking, está andando. Nu gäller det att välja mellan ser eller estar. Vad betyder ser listo? Och vad betyder estar listo? Fundera lite på. Ser listo betyder att vara smart. Estar listo betyder att vara färdig. Ser viejo eller estar viejo? Vad betyder det? Ser viejo betyder att vara gammal. Estar viejo betyder att vara sliten. Ser moreno eller estar moreno? Ser moreno betyder att vara mörkhårig. Estar moreno betyder att vara solbränd. Ser rico eller estar rico? Ser rico betyder att vara rik. Estar rico betyder att smaka gott.
Hejsan! Hoppas att video hjälpte. Om inte, ni får jättegärna mejla mig. Där har ni mitt e-mail. Eller ta detta upp nästa gång vi ses i klassrummet. Hej då!